tvn som har allt du behöver. Från Android-tv, fantastisk bild och ljud, stilren design, men också Philips egna innovation Ambilight. Det är små LED-lampor som sitter på tvns bakre ram. Det ger inte bara en uppslukande tv-upplevelse utan en upplevelse av att skärmen faktiskt är lite större eftersom att det ger en periferivision. Det är då väldigt skonsamt för ögonen för att kontrasten mellan tv-skärm och vägg minskar. Det är därför inte så konstigt att det är 93% av kunderna som köper en tv med Ambilight är så nöjda med dem. The One med Ambilight-tekniken är en tv som tar din upplevelse av film, sport och gaming till nästa nivå. Så upptäck den nu!